Okej. Då startar vi förhöret då. Nu vill jag att du, Amir, berättar med egna ord vad som hände i garaget på Tegelgatan. Vad hände i garaget? Amir! Skjut dem! Visst, sitt tyst. Försök till mord ger 6 års fängelse. Försök. Just mot mig, nah. Jag gav driven adress, gav han en gun och en vest. Om han är tyst, jag är safe, yeah, safe, Vad är det här, man? Vad menar du? Du vet vad jag menar. Jag kan inte röra det så öppet, man. Alla pratar om vad som har hänt. Man, jag skiter i vad som händer. Jag bryr mig ens. Man, jag bryr mig. Har du hört något om Amir, eller? Han kommer sitta säkert. Jag hoppas att du gula bara. Oavsett vad, bro. Ligg låg, snälla. Du vet att han är överallt. Jag kommer parkera mig i studion. Jag är utorad över mig. Okej. Ses där kanske. Hela urs. Hela. Hej! Du ser knasig ut, man. Gå och klipp dig. Vem ska bli klippt i det jag klipper mig? Det är galen. Bella, ska vi gå till skolan? Hopp! Hopp, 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 hopp! Kom, på dig väskan. På med väskan. Var duktig. Tja, jobbar vi. Pappa, kom och hämta dig sen. Okej? Nu kommer du, ha? Välkommen. Rock fram. Oh, superstar Adam. Varför är det så svårt att få tag på dig? Vad ska jag säga, bro? Vad ska du säga? Svara din lur. Hey, kan du något om växter? Det här, då? Du kan lära dig mycket i livet i ett växthus, kan jag säga det. Men bro, låt oss prata om den här grejen. Bror, kör du stress eller? Kom in. Gå, bror, gå. Jag odlar allt här. Tomater, gurka, paprika, lök, jordgubbar där borta. Habanero,
Jag är till och med min egna hot sauce, bror. Jag ska gå och köpa som fattig sriracha i affären. Men bror, låt oss prata. Kom bara. Kom, kom, kom. Vet du vad det här är? Det är murgröna. Den växer på alla olika platser du kan tänka dig. Den är stark. Aggressiv. Och den är aldrig upp. Precis som oss. Bror, snälla. Jag vet att jag tar svara. Vi har ingenting med det här att göra, mannen. Abbo! Hey, kom och kolla. Vet du vad det här är för något? Nej. Det är mördarsnigel, bror. Om du låter de här ligga kvar, kommer fucka allt i ditt växthus. Vet du vad man gör med de här? Du vet, det spelar ingen roll hur bra jobb man har gjort. De tar allt de här äckliga mördarsniglarna. Som Ratko. Han vill förstöra allt som jag har byggt upp. Jag kan inte tillåta det, bror. Bror, jag löser det, bror. Jag lovar lite tid bara. Jag svär, jag fixar det. Kom här. Även, varför lever Ratko fortfarande? Bror, jag ska fixa det. Jag ska fixa det. Jag löser det. Ingen fara. Det är på gång. Hur många gånger har vi inte dansat den här dansen nu? Det räcker. Om du inte personligen löser det här så är du skyldig med en mille. Förstår du? Kolla, ställ upp. Vad är klockan? 12. Ja, kolla. Passande till och med. 12 till 12. Du har till midnatt. Jalla, gå härifrån. Tror du han löser? Han? Aldrig. Asme... Kanske. Jag har den en gång till. Jag har den. Innan det var 50 likes för en kasse, nu det 50 likes för en kalle. Happy shoot, piska när vi har träffat skallen. Pengarna går upp och ner, man kan tro att de åker balde. Jag la 50 på 2,19 lönen, så fan en är de madrassen. Kom in. Ey, vad fan är det med dig, man? Ey, vi måste prata. Ey, på, jag vet inte, låt. Hela tiden ska prata. Du fuckar hela flowet. Hela tiden ska stå idra, man. Jag är seriös, vi måste prata. Det är allvarligt. Seriös. Jalla. Ey, spår ni ungefär, då? Ja, brorsan. De är djur, de här, man. Vilka, man? Ja, de, man. Idris grabbar. Vad säger de nu? Ni borde aldrig tagit det erbjudandet. Ni failar och nu de är på mig. Man, fuck ja, jag är de, man. Vad fan är det ens med det erbjudandet att göra? Ja, ge mig tändare. Lätt för dig att säga, man. Det är inte dig de ringer hela tiden. Jag också. Helt girig, man. Du borde skitit i de där pengarna. Vad ska du med pengar till egentligen, man? Du har ju pengar. Man, pengar är pengar. Vad fan menar du? Om det finns pengar hämtat, det är klart hämtat. Ska du med mig, eller? Chilla, jag har en tändare i bilen. Hey, Adam, bro.
Hallå! Hej! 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 Jag vet inte hur det blir kallarna, gravarna. Stänger av tankarna. Fyll bananas, bananas. Inget utan handskarna. Och jag rackar på lalala med sikra på tavlarna. När vi bara kör dit med grabbarna. Röker lalala. Jag är inget utan grabbarna. Mina handlingar säger emot mig, jag får lugn. Men vi kapabla till massaker. Jag har aldrig kunnat vila, kan bara blunda en stund. Jag kan inte sova, jag håller det jag lovar. För sömlösa nätter, jag var aktiv med koka. Jag är snart efter, alltid velat vara. Jag har varit efter, alla är i fara. Vet inte vem, jag kan fara till att skada. Trött på det här, men jag är inte den som klagar, nej. Det trend på 3-4 dagar. Allt är ju rätt för mig, det är felen som skadar. Nu de har respekt mot mig, för de vet vad vi startar. Här vi tycker det med kallarna, gravarna. Stänger av tankarna. Vill bandanas, bandanas. Inget utan handskarna. Och jag röker på lalala med skickor som tavlorna. Här vi bara kör skit med grabbarna. Röker lalala. Jag är inget utan grabbarna. Och utöver det så har det varit väldigt, väldigt mycket folk här och lämnat blommor och sörjt mannen som gick bort igår kväll. Och hur har stämningen? Amir? Vad gör du här? Amir, hallå, jag pratar med dig. Var har du varit? Polisen var här. De var här och frågade efter dig. Vad har hänt med dig, Amir? Jag kände inte igen dig längre. Tror du att du är den enda som lider efter Caleb? Tror du det? Du är inte pojken jag uppfostrat. Pojke? Jag är ingen pojke längre, mamma. Så då är du en man då, eller? Va? Det är inte lätt för mig, mamma, att vakna upp varje morgon och veta att Caleb är död. Och att jag fortfarande lever. Det dödar mig inombords. Hur tror du det är för hans småsyskon? Va? Eller hans mamma som fortfarande är sjuk? Hur tror du det? Du fattar ingenting. Du vaknar upp varje morgon som att ingenting har hänt. Som ingenting har hänt? Du går till jobbet till och med som att ingenting har hänt. Jaha, som ingenting har hänt, va? Du, jag går till jobbet varje morgon för att ta hand om andras barn. När jag har misslyckats med mitt eget. Du har förlorat en vän, men jag har förlorat två söner! Fattar du? Allt bakom dig som ingenting har hänt, eller? Ha?
Man, jag vet du släpptes från häktet. Vad är det? Har du gulat eller? Det fanns inga bevis. Det är på grund av det allt det här har skett, mannen. Vad är det som har hänt? Man, Eden är död på grund av dig, mannen. Eden är död, mannen. Vem måste klippa? Ska du klippa Ratko? Kolla vad du gjorde. Nu kan Ratko klippa han, mannen. Jag ska kicka härifrån. Vad ska du? Jag ska bort från Sverige. Jag vet inte vad går här. Du ska ingenstans. Du var med när du började. Du ska vara med ända till slutet. Och det är slut när jag ser till dig. Det är slut. Fattar du vad jag ser till dig, mannen? Jag ska kicka härifrån. Du ska ingenstans. Nu, vi ska klippa Ratko. Och du ska med mig. Fattar du? Precis, det var inte lätt. Du vet inte själva. Lyssna, Amir. Du började på helt fel sätt. Nu, du ska avsluta dig på rätt sätt. Är det vad jag säger? Jag har en plan. Jag har sett den här bilen lite för många gånger nu. Är det Aina eller? Nej, det är inte Aina det här. Amir, ducka, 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 Amir, Amir! Ducka, ducka, ducka! Kör, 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 mannen, kör! Käften, kom bara, man. Hey! Var är han fucking Ratko, man? Ha? Var är han, man? Lyssna, jag skiter i den här millen på hans huvud. Nu det har blivit för personligt, fattar du? Jag måste hitta henne fucking Ratko. Hej, hej, hej! Fattar ni? Hej! Vad gör du, man? Var är Ratko, man? Ta det lugnt. Jag har ingen aning om vad Ratko är. Jag la ju pris på hans huvud för att ni skulle lösa det, eller hur? Nu du kommer till min place of business och skriker på mig. Man, Eden är död nu på grund av han, man. Jag trodde jag ska vara lugn, eller? Hej, ta det lugnt, bro. Vad sa du? Han är borta. De sköt han framför mig, man. Trodde jag ska vara så lugn. Okej. Vad är man här, då? Skit i vad som hänt han, man. Torka dig själv, för Guds skull. Vet du vad jag tror? Ge dem väskan, bro. Det är det enda sättet jag kan hjälpa er på. Ta den. Jalla, stick. Du också. Hej. Klaga sojen. För Aden. Hej, bror. Vad? Innan vi går in i det här, det är den sista grejen jag måste göra. Vad behöver du? Stanna här, jag måste av. Ha? Stanna här, jag måste av snabbt bara. Vad ska du, man? Jag kommer snart. Vad ska du? Ge mig bara en minut, jag kommer.
Men hur ska det hjälpa mig hitta Ratko? Det kommer inte missa. Kan du hålla en hemlighet? Hej. Mm. Idag ska vi inte sova hemma. Det är ingen lek, förstår du? Du ringer en gång. Sen det finns ingen återvändo. Man kan inte avaktivera det eller något. 10 sekunder. Boom! Ta den. Bella, hade inte du någon väska på dig? Jag glömde den i skolan. Okej, vi springer iväg och hämtar väskan så väntar pappa i bilen, okej? Okay? Ja. Jag är snart där jag alltid vill vara. Jag har varit där alldeles.